Vad skulle du säga till någon som funderar på att åka hit för första gången? Gör det. Fundera inte, utan gör. Att få tips och råd, det tycker jag är viktigt. Och inspiration. Jag blir jätteinspirerad när jag är här på träffen. Jag tycker jag lär mig någonting, träffar nya människor, får inspiration av andra människor. Det kommer hela tiden nya saker, nya influenser. Forskningen går framåt, fascian till exempel. I början kan man ju inte allting. Men just det där, för jag tyckte det var jättesvårt i början att våga ta steget, att testa vad händer när jag jobbar si eller när jag jobbar så. Det är så otroligt många som jobbar med fascian utifrån olika perspektiv. Det här är ju en investering i sig själv. Vi jobbar ju som terapeuter mest själva. Och det här är ju ett ypperligt tillfälle att ta del av andras erfarenheter och utbyte.